En sopbil som körde ner i diket och kom upp på vägen igen och där skadade man en av de här CNG-tankarna som sitter under bilen. Och strax efter man har kommit upp på vägen igen så rämnar en av de här tankarna så det blir en, en explosion kan man säga. Det var i början av november 2021 som den gasdrivna sopbilen fick problem efter en dikeskörning. Ja, då ringer den här chauffören efter en bergare som kommer dit och påbörjar ett bärgningsarbete av den här lastbilen. Och då ser man att det är ytterligare tankar som är skadade, Framförallt en tank som ligger mer eller mindre lossliten framför bakhjulet på, på lastbilen, eh, lite klämd där. Och man misstänker att även fler tankar som sitter kvar under lastbilens chassi då är, är skadade också. eller på något sätt påverkade av händelsen. Se hela reportaget på 90 sekunder Play.